Jag blev otroligt glad när tjejerna ringde mig och frågade om vi inte kunde sätta ihop gruppen igen. Det är ju min lilla bebis på något sätt. Så att det är klart jag blev glad. Men samtidigt blev jag väldigt rädd. För jag sa det att om ni vill att jag ska lägga ner tid på er och att jag ska dra in Anders och Andreas i det här, då vill jag att ni menar allvar. Och det går inte att så fort något går emot att då hoppar vi av. Det funkar inte så. Jag tänkte komma och sno fika av er. Jag sa att jag vill att ni tänker noga på detta. Att we're in this together, om man säger så. Att ni är beroende av mig, jag är beroende av er. Vad ska vi ta? Ska vi ta macka där? Men frågan är om jag ska ta... Det gäller att smöra lite för tjejerna idag. Så att jag tänker göra jättegott kaffe. Och jag tänker ta lite bullar och grejer med mig. Och sen ska vi titta på de nya medlemmarna. Det är otroligt viktigt att de är på bra humör idag. Så att de känner att vi är på rätt väg. Man måste peppa dem lite också. Man måste rom sina artister lite ibland. Så de blir glada. Vad får du lov att vara? En latte. Då ska vi se om vi kan fixa det. Hej, Laila Bagge heter jag. Vi är på jakt efter en tjej som skulle kunna vara med i en tjejgrupp. Och jag undrar om du skulle vara intresserad av det. Vad roligt! Utöver play så är det otroligt mycket för tillfället, för att jag ska hinna rita upp ett hus, jag ska hinna hitta någon som ska bygga det här huset, jag ska packa ihop allting för det kom in nya gäster som har köpt min lägenhet. Liam ska byta skola, Anders är sjuk, det är kaos. Och så ska jag gifta mig också. Men gud. Det är 6 år sedan play splittrades. Och jag tror inte de just då förstod kanske hur mycket tid man har lagt ner av sin egen tid och privatliv. Hur mycket man har investerat. Alltså det är ju lätt att hitta många som kan sjunga, men det är inte lätt att hitta någon som ska passa in med er faktiskt. Men vi får hoppas på det bästa. Gud, så att... Jag blir nervös. Okej, här är en tjej. Det här är ju väldigt svårt att avgöra. Lailas starka sida är hennes envishet. Hon ger inte upp. Hon kämpar tills hon liksom faller ihop. Hon är bra på att hålla ihop flera olika vilda själar. För det är inte lätt då med mig och Andreas att göra. Vi har ju båda någon slags få en släng av ADHD. Och vi är som liksom... Vi är som när barn var små. När man behövde, jag behövde en sele på ryggen. För jag såg ju allting. Skulle jag gå iväg och överallt. Inte alls bra. Hon då? Nej men gud, hon känns... Nej. Hon känns lite för trubadurig. Gitarren och alltihopa. Okej, okay, hon har hår under armarna. Jag står inte för det. Hon var ju väldigt... Hårdrockig. Mycket hårdrock. Ja. För mig känns det som att jag kommer aldrig hitta någon. Jag känner mig så himla... Men hon har ju ingen hår. Nej, men det kan hon ju få. Nej, jag tror att... Jag vill att den tredje medlemmen ska ha hår. Mm. Alltså det kändes väldigt... De kommer inte kunna hitta den ultimata medlemmen som de tycker att hon ska vara. Utan man får växa ihop helt enkelt. Det är bara så. Så att man måste titta på, är hon bra sångmässigt? Ser hon okej ut? Då kör man. Så tycker jag. Här, Evelina. Det här kändes ju som en sån så här låt också. Hur det, ja, lite mer likt. Men hon är ju potential faktiskt. Hon är väldigt snygg. Jag tycker att hon var jättesnygg. Hon är inte för snygg. Hon får inte vara för lång. Varför är du komplex för det? Jag fick ju stå på typ en telefonkatalog och bara så här. Är det något fel på telefonkataloger? Det såg rätt mörkt ut ett tag och jag trodde faktiskt inte att tjejerna skulle hitta någon de tyckte om. Men efter ett tag så började de faktiskt säga, men den där tjejen då, den där, det känns ju bra faktiskt. Så att jag tycker faktiskt att vi hittade 5-6 stycken. Riktigt bra alternativ helt enkelt. Hur var det då? Tjena! Laila, hej! Lina.
Evelina. Hej. Vad kul att du kunde träffa oss då. Ja, så här, lite snabbt inpå sådär. Mm. Ja. Mm. Anledningen att vi ville träffa dig är för att jag tycker du sjunger jättebra. Mm. Tack. Har du liksom uppträtt mycket inför publik och hur känner du inför att stå på scen och sådär? Jag älskar att stå på scen. I used to wonder why when I was with the guy often I felt alone. Jag ser det här som en otrolig chans därför att jag har kämpat för det här så länge. Och man blir inte yngre direkt och man blir mer och mer ivrig för varje dag. Så det hade varit underbart att vara del av den här gruppen. I'm gonna get myself an upgrade. Woo! Bra! Vilken bra låt. Ja, jättebra låt. Vi har ju några till vi ska titta på idag. Mm. Men kommer definitivt också komma. Tack för besöket. Ja, tack för att du fick komma hit. Hej då. Hej. Vi ringde henne tack vare den här bilden. Hon kommer och ser ut som en söt tjej. Men det är inte det. Jag är dansare i själen, men jag har aldrig tagit ordentliga danslektioner. Jag har inte velat dansa. Jag är svart, jag har riktigt men. Hej! Det här är Laila Bagge. Det är bra. Är du lite nervös, gumman? Ja, gud! Det är förståeligt, gud. Du är ju bedårande söt och du sjunger bra. Men vi har 4 veckor på oss att göra ett album. Mm. Jag känner nu efter de här varit här så känner jag att nivån är alldeles för låg för er. De här tjejerna som har gått här idag är inte, de är inte bra nog. Ska vi verkligen komma utomlands så tror jag att då måste vi hitta någonting som är mycket intressantare. Som producent gick jag inte, igång. Alltså, jag tycker att den personen som kommer in måste bli, eller måste lyfta er. Den personen måste vara så vass så ni tar ett steg uppåt så att ni liksom får en nivå som är här uppe istället för vad ni är nu. Men det är också på grund av att de inte har haft någon erfarenhet. De som kommer hit är ju fortfarande inte kanske helt klara. Och då måste man titta på att klara dem och bli klara på 4 veckor. Vi måste ha en känsla. Vi måste känna att... För det första så tror jag att hon måste vara erfaren. Hon måste kunna dansa eller röra på sig. Hon måste kunna ha scenvana. Hon måste ha väldigt mycket av det som vi har gått igenom. Och jag tror att vi kommer behöva träffa ganska många fler innan vi kan bestämma oss. För än så länge så har vi inte hittat the one. Finns någon anledning till oro och stress? Ja, det tycker jag det finns. Vi har nu inte ens 4 veckor på oss. Vi har typ 3 veckor och 2 dagar kvar. Vad gör vi om vi inte har hittat någon medlem typ slutet av nästa vecka? Nej, då är det ju vi 3 som gäller då. Ja. Yes! Det är det jag vill. Du är sjuk i huvudet, Anna.